Hej allihopa, jag vet inte om ni har missat det, men basketspelaren Kobe Bryant dog ganska nyligen. För oss som inte är sportflator utan endast vanliga fans så kanske man inte har så bra koll på honom. Jag har det inte i alla fall. Det enda jag vet är att han tydligen var jättebra på att göra den där grejen. Och att 2003 våldtog han en ung tjej på hotellet där han bodde. Kobe anmäldes för det här så förnekade han till en början att han ens hade haft sex med den här kvinnan. Men han ändrade sig när polisen kunde bevisa att hans sperma hade hittats i henne. Man hittade också hennes blod på hans kläder. Kvinnan i fråga fick också väldigt många dödshot och hennes identitet läcktes flera gånger under den här perioden. Att Kobe Bryant var en våldtäktsman var seriöst det enda jag visste om honom fram till förra veckan. Jag kände liksom igen honom från Family Guy-sketcher och så här punchlines om vilket jävla svin han var. Och det är inte lätt att minnas nu eftersom efter att han dog blev han plötsligt en jävla skyddsängel och beautiful cinnamon bun och hur jävla gullig han var mot alla hela tiden. Jag tänker inte sitta här och säga att man inte får sörja folk som har gjort hemska saker. Känslor är fett konstiga och vi kommer aldrig kunna styra över vilka vi känner med och varför. Jag tycker bara att det är så fett intressant hur såna här saker försvinner helt och hållet så fort en människa dör. Kommer ni ihåg när Michael Jackson dog? Hans karriär har fan aldrig gått bättre än veckorna efter att han dog. Det gick till så att Michael Jackson styrde hela världen, sen blev han anklagad för att vara pedofil, sen styrde han hela världen lite till. Och efter det var han bara så här en bizarr stenrik föredetting. Det som hände efter att han dog var att offentliga människor som inte skulle ha tagit i honom med tång under de sista åren i hans liv typ klättrade över varandra för att försvara honom. Jag visste hela tiden att han var oskyldig. Fuck you, jag trodde att han var mer oskyldig än du. Du är en nobody när det gäller att tro på att han var oskyldig. En sak ska du ha jävligt klart för dig. Jag sov varje natt med en gose Michael Jackson. Varje natt pussade jag Lill-Michael försiktigt på pannan och viskade: jag trodde aldrig att du tafsade på små pojkar. Och sen somnade vi tillsammans. Och visst, de kanske trodde att han var oskyldig, men det förändrar inte det faktum att under 90-talet visste alla var överens om att Michael Jackson var en serieförbrytare. Michael Jackson ägnade månader åt att grooma både sina offer och deras föräldrar och sen gjorde helt fruktansvärda saker mot dem som de höll tyst om i flera år. Ni kan tro vad ni vill efter att han dog, men det var det som hände. Efter att han dog så har jag hört så många säga om Kobe att varför tar du upp det där nu? Han var ung, han är död nu, hans fru förlorade honom och sin dotter. Det är fruktansvärt att hans dotter dog. Och han var säkert en jättebra pappa till henne. Men helt ärligt, jag sörjer inte våldtäktsmän. Jag kan inte göra det ens som jag skulle vilja. För jag jobbar volontärt med de som har fallit offer för män som dem. Och om jag skulle vara en av alla de som slänger upp RIP Kobe på Twitter så skulle det vara totalt jävla hån mot dem. Och de kommer alltid vara viktigare än de män som våldtog dem. Så nej, jag tänker inte respektera Kobes minne oavsett vad han har betytt för dig eller din brorsa eller vem fan som helst. Jag hoppas bara att tjejen som han våldtog mår bra nu när hon återigen måste se hans jävla ansikte på alla tidningar. Tills folk kommer få bättre. Lämna era arga kommentarer nu, Kobe-fans, för jag kommer aldrig att ändra mig. Hej då.